Den trenden tycker man ser överallt också. Det är fler och fler som börjar gilla investmentbolag. Så det är ganska tacksamt. Alltså trenden finns redan. där. Men vad beror det på? då? Jag tror det handlar om att det är liksom, man inser att det är ett väldigt enkelt sätt att få ett väldigt smart sparande. Mm. Uh, det har varit mycket debatt de senaste fem åren, liksom, att det har gått mer från aktiv fondförvaltning till passiv fondförvaltning. Uh, så det har varit lite två läger där. Liksom. Ja. Där tycker jag investmentbolag kommer in lite som, en, som ett tredje alternativ till en, typ, en form av passiv förvaltning och som ju dessutom har gått eh, faktiskt sjukt mycket bättre än, än båda de här formerna om man tittar 15 år bakåt i tiden. Ja. Ja, men för aktiv passiv, det är ju liksom om det nu är en förvaltare som sitter där och aktivt gör ett jobb och haken med det där är att det kostar mer. Ja. Men investmentbolag har ju ofta en ganska låg förvaltningsavgift, vilket då är i ett jämföra med passiva fonder. Men man kan ju se dem som aktiva, för de har ju ofta en familj och har ju anställda i bolaget som faktiskt jobbar för dem. Ja, det är en jättebra poäng. Alltså, investmentbolag är ju på något sätt att få aktiv ja. förvaltning, alltså riktig aktiv förvaltning till en extremt låg kostnad. Kollar man på kostnadssidan så har ju typ Lator, de har ju allra lägst förvaltningskostnaden, är på 0,04 procent. Så ja, det är ju, det är ju så, nära, det är så nära en gratis fond man kan komma. Det där kommer inte påverka avkastningen, alltså kostnaden i sig. Men då mäter du hur mycket kostnader bolaget har i förhållande till hur mycket kapital totalt sett. Ja exakt. E egentligen investmentbolagen mäter det där själva, men, men det, det, det stämmer. Det är, liksom, ja. men det, och det är ju att jämföra med förvaltningsavgifter. Ja, Mer eller mindre. ja men exakt. Och liksom Allting kostar ju. Det kostar såklart någonting att driva ett investmentbolag. Mm. Så de stora grejerna där är väl egentligen personalkostnader, lite styrelsearvoden och man har en lokal som man ska sitta i. Ja, ja men Lite anställda analytiker. Men Latour är ju rekordbilliga. Ja exakt. De är det är långt ifrån alla som är så billiga. Ja verkligen. 0,05% är procent i överlägset. Ja. Verkligen. Tar man ett mindre som typ Svolder, ja. där man ännu inte har lika stort AUM eller kapital som man förvaltar. Då blir ju kostnaderna högre i relation till det. Ja verkligen. Och Svolder är väl de som ligger Egentligen högst, det är tio stycken bolag som jag skriver framförallt om i den här boken. Ja. Och Svolder ligger allra högst av dem och det är ungefär en procent. Men då är det liksom... Det är också Svold... som att jämföra med en aktiv förvaltad fond. Ja exakt. Och i Svolders fall kan man jämföra med en småbolagsfond egentligen, för att de, de äger väldigt mycket små, småbolag. Och Småbolagsfonder är väl ofta liksom ytterligare lite dyrare än, än en, en stor, storbolagsfonder ja. Ja, ja, och definitivt högre än en procent. Så där kan man väl säga att det är ett väldigt bra substitut till att köpa en en, aktie, eller en småbolagsfond. Egentligen. Ja. Men de stora bolagen, liksom Investor, Industrivärden och de här, de ligger ju runt 0,1 i förvaltningskostnad. Så går man på de stora så då får man ju en förvaltning som är inte gratis, men, ja, men så, nära, så nära gratis man kan komma. Mm. Och en bra genomskärning av svenska börsen. Det är ju som ett indexsparande. Lite bättre. Kan ja, verkligen. Alltså väljer man ut tio stycken investmentbolag och kanske lägger lite större vikt i de stora bolagen, då får man ju något som ligger ganska nära index. Och Förhoppningsvis så skapar man bort lite av det som är riktigt dålig kvalitet, för det skulle förmodligen de här familjerna aldrig köpa. Eller förmodligen i lite mindre utsträckning i alla fall, tror jag. Ja. Och Det kan nog förklara lite varför de har lyckats så bra. Historiskt också. Ja, men sen har ju de, och Det jag gillar med investmentbolag är ju den att de har ju verkligen på riktigt ett aktivt ägande. Absolut. De i bolagen. Ja. Men sen, man kan ju argumentera för att en del skräpbolag eh, kanske landar i portföljen då. Ja. Ett Ericsson går ju att argumentera både för och emot ja. i, ett invest, i en investorportfölj. Ja. Ja, men i och med att Investor har sånt stort grepp gör att de kan vara väldigt drivande i hur bolaget utvecklas. Kapa av verksamheter eller städa upp. Om man nu känner att det inte är tillräckligt bra. Exakt. Det blir, det blir verkligen aktivt ägande på riktigt. Ja, definitivt. Och liksom fondbolagen sitter ju ofta i äh, valberedningarna ja. och så hjälper till att ta fram, ta fram styrelsen. Men, men som du säger, det här är ju, det här är ju riktig ja. aktiv förvaltning. Det är sällan mer än så. Det är, det är ja. sällan de faktiskt själva sätter sig eller än mindre bistår med nätverk för ja. att hjälpa bolaget. Ja, verkligen. Ja, men det, det, det är en bra poäng och ja. en jätteviktig anledning till att man ska, ja, eller varför man, man vill äga investmentbolag. Men en sak som jag har funderat över, för det är verkligen så här att intresset för investmentbolag är väldigt högt och det har varit det under en längre tid. Jag undrar så här någonstans om vi kan kan det byggas en bubbla? Kan det bli för högt intresse bland alldeles för många? Eller är det så fantastiskt som många, mig inklusive, mm. vill påstå att det är? Mm. Ja, Reflekterar men, du någonting över det? Ja, absolut. Men, eller, det är klart att det skulle kunna men det, det ligger nog väldigt långt fram i så fall. Mm. Just när man investerar i investmentbolag så tittar man mycket på substansrabatterna och då har man ju ja, rabatt på nästan alla investmentbolag då. Jag tror det är Latour och Öresund som just nu handlas till Och Lite snabbt Rabatt innebär ju att priset är lägre än substansvärdet, alltså ja. värdet på de underliggande ja. tillgångarna. Ja exakt. Så jag menar, så länge man köper investmentbolagen till rabatt och just nu alltså Investor handlar över 20 rabatt. Många av de andra ligger runt 10-15 rabatt i alla fall. Då, då tycker jag det är svårt att se att man skulle kunna kalla det för en bubbla. Ja, men men, men, men visst, hellu... säg att man skulle komma till nivåer där Tänkte att vi skulle komma till en nivå där alla investmentbolag handlas utan rabatt. Kanske utan premie, men även utan rabatt. Ja. Skulle du vilja äga investmentbolag då? Det är inte, jag personligen, kanske om det inte är en premie. Ja, ja, jag håller med. Men haken är ju den att du får ju hela paketet. Även de mindre intressanta innehaven. i portföljen. Ja, ja. Så Det är därför man gärna vill ha en liten rabatt. För att man, man blir påtvingad en helhetslösning. Ja, exakt. Men för liksom Skulle de inte handlas till någon rabatt eller någon premie, då handlas de egentligen som en, som en fond handlas. Då handlar man ju alltid om ja. till fullpris som man säger. Och det är bättre då, att köpa underliggande? Ja, ja det, skulle man kunna göra. det skulle man kunna göra. Ja. Men liksom handlas de fortfarande utan premie så kan jag ändå tycka att det är schysst att man får den här aktiva förvaltningen eh, alltså med sig. Ja. Eh, men, men skulle man komma till en nivå där allting handlas med premie, då kan man nog börja snacka om om att det är en bubbla. Då kanske intresset skulle blivit för stort. Men det, det ligger nog väldigt långt fram. Men det, det är värt att hålla i bakhuvudet i alla fall. Ja, Framförallt framför när någonting är populärt. Uh, och sen kan man ju argumentera för att rabatten kanske är mindre idag än vad den har varit tidigare. Ja, ja. Men det är fortfarande en rabatt. Ja. Så att jag tror att vi kan konstatera att idag är det åtminstone ingen bubbla. Nej, det, det skriver jag under på. <laughs> Definitivt.